På flygtur med Fia Flygplan. Ett flygplan får se och uppleva många spännande saker från luften. Idag får du följa med Fia på en flygtur över staden. Håll ögonen öppna. Det finns mycket att se från ovan. Är du beredd? Nu kör vi! Flygturen klar. Kommer du ihåg vad vi såg för något? Vad gjorde borgmästaren? Var han på kalas? Pratade han med elefanten? Var han på soptippen? Eller var han vid bageriet? Jättebra! Borgmästaren var på kalas. Vi tar en till. Vad gjorde gaffeltruck? Badade han i poolen? Åt han kakor? Var han vid glasskiosken med Rolle? Eller tittade han på fontänen? Helt rätt! Gaffe var vid glasskiosken med Rolle. Fia tackar för flygturen. Bra jobbat!